Magnus, du har ADHD. Han pratar väldigt mycket om det också på scenen. Och offstage så pratar med mig om att han har ADHD. Och gnäller på det till mig. Det är som att gå fram till Adolf Hitler och säga så här: en gång retar jag en jude. Bara så här, det är fan. Det är som att gå fram till Ahmed och säga så här: en gång provar jag röka på. Eller som att gå fram till Tan och säga: jag är lite passivt aggressiv. Eller som att säga till Petrina: en gång i månaden äter jag pommes frites. Eller som att gå till ett Myra och säga: jag kan tänja mitt rövhåll 5 centimeter. You should know. That's right! Yeah. Jag gillar också att man sa till Henke: du får rösta en person. Första gången han får vara elak, och han sköt på allt och alla. Alltså. Fucking school shooter alltså.